Hej, jag heter Greger. Jag är från Borgo. Jag är mycket blyg, därför är jag inte här idag. Förlåt. Istället har jag gjort en videofilm åt er. Varsågoda. Ett och ett halvt kilo till, så du kan nog dela lite mer vikt. Det gör jag. Mycket bra. Tack, tack. Och nu har du en minut på dig på att hitta till Taiwan. Och dit är det långt. Sätt igång. Till Taiwan. Vart vill du åka? Till höger. Till höger. Kommer utropstecken nu, så utför vi inga uppdrag. Ordentligt till höger. Ja. Och ja, det är Peter. Peter, vart går vi? Till höger. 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 Kent. Höger. Lite neråt. Till höger. Höger. Och nu det blir byte, Kristina, det är din tur. Ännu till höger. Full fart. Ja, full fart till höger. Det är 15, 16, 17 sekunder kvar. Neråt. Neråt. Oj då, nu är det... Det är Taiwan. Nu ska det gälla fort för byte. Och det blir det också. Ja, det byte. Höger. Då är det Peter. Vart går vi? Till höger. Höger. Ja, Peter! Peter, du vann! Mycket bra! Det var sist i sista minuten.